det är dags för avslag. Det är Plantage som vinner avslaget. Så något annat innan så är givetvis Plantage som spelar i Cerise och svart och Bohemians i randet. Ja, vi har ett ledningsmål redan efter 20 sekunder i den första perioden. Det är nummer 20. Så det var som sätter lite. Nej, jag har faktiskt inte med honom här i lagutställningen, så att det är lite svårt att hjälpa er med namnet där. Men här har vi i alla fall en snabb replik. Där hittar man. Han reparerar det. Nu gör det 2-1. För... Bohemians. Gör han 1-33. 17 i Bohemians. Vi får se om man kan... Två right-skyttar här ute på den här kanten nu. Det är de här lägena man letar efter. Där sitter den i innerkrysset och det är osakat. Här får man ett ytterligare ett bra läge och där är det mål. Det var ett snabbt avslut där. Det är egentligen en liten förlupen boll som fångades upp. Och därmed är det utjämnat. 8.46 in på... Och där hittar man en riktigt nyttig genomskärare. Det är nummer 66 som lurar de flesta där. Och mörker en passning och så kommer det en riktigt bra strykare precis framför målvakten. På bortre stolpen. Det är tid egentligen. Jag hinner göra jättemånga mål på 2,5 minut. Snygga dragningar. Om man tar den på volley, som domaren godkänner. Men det nya regelverket säger. Till turneringsvinst, turneringsseger, pojkar 18.